den gröna rekorden var Saab Opel handlarns favoritbil. Saab och Opel hänger ihop genom General Motors, så att därför har vi också med en Chevrolet. Och den här bilen har bara haft två ägare och är fortfarande till största delen i originallack. Bilen har stått på museet och är en snygg och prydlig äldre bil, typisk för mellanstorlek på Opel efter kriget.